God morgon. Idag tänkte jag att jag skulle göra en challenge faktiskt. Och den här challengen kallas för No Mirror Makeup Challenge. Väldigt kul, jag har sett en hel del youtubers göra denna och jag tycker den är superrolig. Man ska alltså lägga en makeup utan spegel. Får se hur detta går. Om ni undrar varför jag är så fläckig är för att jag sprayade lite brun utan sol igår innan jag skulle lägga mig. Och så somnade jag och kolla här. Alltså det här ser inte bra ut. Kolla här. Alltså seriöst. Det ser inte bra ut. Men jag får helt enkelt skrubba mig i kväll när jag duschar och hoppas att det försvinner. Så ska jag se om jag kan hitta någon annan lite bättre brun utan sol. Men i alla fall. Den här challengen går ut på att jag ska sminka mig utan händer eller nu är jag helt crazy. Jag ska sminka mig utan spegel. Så vi sätter igång. Okej, vi börjar med en primer. Jag använder mig utav Elf. Jag tycker den är superbra. Det här tror jag faktiskt att jag klarar utan spegel, för det brukar jag göra utan spegel. Det gör man bara så här. Smörjer in i hela ansiktet. Så, superenkelt. Det där var ju no biggie. Det klarar man utan spegel. Det jag kommer ha lite problem med tror jag, det är mina... jag har lite finnar här. Tyvärr. Jag vet inte varför jag får det. Jag tror det har med stress att göra. Så det kanske blir lite svårt för mig att täcka. Men vi fortsätter med den foundation. Den här köpte jag på Tax-Free, så jag vet faktiskt inte... Jag vet inte ens vad detta är för märke, men den heter All Nighter och jag tycker den är superbra. För att den täcker väldigt bra. Jag ska bara gå och blöta den här. Okej, okay. Då har jag blött den här. Det här är en sån liten makeup svamp som jag använder när jag tar foundation. Här, alltså det bästa är ju att man ser ju vad man gör. Nu är det här som blir lite svårare. Okej. Jag har alltså ingen spegel så jag får bara gissa vart jag tar det här. Gud vad svårt. Alltså det här är faktiskt svårare än det ser ut. Jag vet ju liksom inte om jag har någon foundation på den här. Gud! Jag trodde inte att det skulle vara så här svårt. Okej, jag får bara... Vi duttar lite så här. Kan jag inte missa då. Okej, det känns som att jag har täckt överallt här. Dra ner lite här. Okej, jag tar på andra sidan. Alltså, jag har ju ingen aning om jag tar rätt. Men det är ju ganska bra att använda en sån här svamp, för att hade jag använt, eller i och för sig, jag kanske skulle använt händerna. Då kan man ju inte göra fel, eller? Gud, det är svårare än, eller jag vet ju inte ens hur det ser ut, men det är i alla fall ganska svårt, ska jag erkänna. Okej, okay, jag brukar ta en liten klick till pannan. Så. Alltså. Jag har ju ingen aning om jag tar. Om det liksom är fläckigt eller om det är fint eller hur det ser ut, men. Okej, har jag tagit på hakan? Okej, jag vet inte. Men jag kan inte göra något annat än att tro att detta är klart. Vi gör lite så här. Okej. Och så i näsan så att man inte får... Okej. Ja! Foundation klar, tror jag i alla fall.
Så nu är det nästa grej. Vad ska vi ta då? Då blir det rouge. Då använder jag rouge från Soeva, superfin rouge. Oj, ska vi se. Okej, då ska vi se hur detta kommer gå. Hur? Här. Åh gud. Alltså gud, herregud. Det här känns så skumt. Alltså jag har ju ingen... Nej, det här! Det här var svårt. Ser det bra ut eller? Så brukar jag ju ta lite så här och så lite under hakan. Så. Så. Okej. Ska vi prova? Nej, jag tror inte jag vågar prova med sån highlighter, men okej, då är det dags för ögonbryn. Då har jag en sån från Adele. Och så använder jag mig utav en sån här pinne. Pinne? Det är, ja, en borste. Först brukar jag i och för sig alltid borsta ögonbryna. Alltså, gud vad skumt att det är! Åh, herregud! Jag vet, nu vet jag. Hur ska jag veta var ögonbrynen sitter liksom? Okej. Okay. Nej men gud. Ja, vi chansar då. Gör rätt. Okej. Tror det är rätt så bra. Okej, det här var inte så svårt som jag trodde att det skulle vara. Jag tror faktiskt om man bara använder sig utav sitt finger och känner vad ögonbrynen är, så tror jag i alla fall att det går rätt så bra. Så brukar jag ta en sån här efter för att liksom, vad heter det, waterproof brow set. Alltså det är en, inte vax, men det är en typ av gelé då som gör att man får brynen på plats. Så då bara tar jag så här och så. Okej, då har vi nästa grej. Det jag brukar... Då tar jag, vad heter det? Ögonskugga. Då ska vi se. Då använder jag mig alltid utav en borste. Och så har jag dessa fina ögonskuggorna. Jag brukar gå för en lite rödare variant. Så nu antar jag... Nu får jag väl bara... Åh gud. Blunda då och ta på. Så. Åh, herregud. Jag trodde inte att detta skulle vara så svårt, men... Ja, jag vet inte. Jag brukar ha en mörkare här under. Så. Så. Då var ögonskuggan klar. Sen tar jag alltid lite highlighter ovanför här. Då brukar jag ta en highlighter. Det skulle liksom vara
under ögonbrynskanten för att få liksom lite lyft. Okej, den här sminkningen går faktiskt lite snabbare än vad det brukar göra för mig. För att jag har ju ingen spegel att perfektionera det i, eller vad man ska säga. Nu ska vi prova mascara och då har jag en supergrym mascara från Lancôme. Har använt den i flera år, älskar den. Åh gud, det här. Det här blir läskigt. Nej, det var faktiskt inte så svårt. Så, andra ögat. Ska vara helt ärlig, så var faktiskt inte mascaran så svårt att ta. Okej, nederfransarna var inte det lättaste, men... Okej. Bättre än så blir det nog inte. Då kör vi det sista. Då tar vi en läppglans. Och det brukar jag ha en matt från NYX. Ska vi se. Åh, den var svår att få upp. Ska bara ta lite juice. Så. Det här är inte heller så svårt för... Det brukar man ju ta lite läppglans utan spegel. Så. Då kan jag inte komma på något annat jag ska göra. Så då är jag egentligen färdig. Så ska vi se om jag kan få se mig i spegeln då. Okej, vågar jag? Då ska vi... Åh, så fin! Alltså, helt allvarligt nu. Nu ska jag ärligt säga vad jag tycker. Det här var ju faktiskt inte så illa. Okej, ögonbrynen är helt jävliga. Helt jävliga. Men foundationen tycker jag ser bra ut. Okej, jag kanske har lite märken här. Men ögonskuggan, alltså, den var inte helt tokig. Alltså det är inte det finaste jag har gjort, men det är inte fruktansvärt här på ögonlocken. Mascaran ser också relativt bra ut. Men ögonbrynen är helt jävliga. Läppglanset ser bra ut. Rosen är faktiskt inte så illa heller. Så jag tycker faktiskt att jag får tummen upp på den här. Om man bortser från ögonbrynen. Men alltså, kolla här då. Om vi tar bort det här ovanför. Så måste jag säga att det är inte helt katastrofalt. Eller vad tycker ni? Okej då, det är inte superbra. Det är det inte. Men det här var i alla fall en superkul challenge. Har ni gjort denna så får ni jättegärna länka till era videos här nedan i kommentarsfältet. Så... ska jag kolla in dem, för jag tyckte att detta var en jätterolig makeup challenge. Och om ni inte har gjort den men har en YouTube-kanal så tycker jag att ni borde göra en så att vi kan kolla in på dem. Länka gärna här nedanför efter att du är färdig. I alla fall, det var allt för mig för denna gången. Hoppas ni gillar de här videoserna. Har ni något tips på någon annan challenge jag kan göra så är det bara att kommentera det också så kan jag göra det. Det är ju faktiskt jättekul med sånt här. Nu ska jag göra mig i ordning för jag måste dra iväg på stan. Ha det så jättebra och glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi snart igen. Ha det!